Vi ska titta på en värmepump. Peltier-element heter det. Det ser ut som ett batteri, ett platt batteri, men det är inte ett batteri. Och som namnet säger så pumpar den värme då, i det här fallet då, från den ena sidan av den här plattan till den andra sidan. I praktiken så det är en elektronisk grej den här. Det vill säga, när vi kopplar en spänning över det här elementet så kan man säga att vi transporterar varma och kalla elektroner åt olika håll. Det här är då en väldigt förenklad förklaring, men att vi kommer att se att det faktiskt fungerar. Det finns faktiskt kylskåp som baseras på den här principen också. Så, nu har jag då kopplat in den till en spänningskälla. Nu så drar den drar 2 volt och 1 ampere. Och temperaturen börjar sakta gå neråt. Vissa 23 grader. 22. Så temperaturen sjunker helt tydligt. Sätter jag den på den andra sidan här så ska temperaturen börja stiga. Vilket den gör. Så det där, så länge vi leder ström hit så pumpar den då faktiskt värme från ena sidan till den andra. I den här dosan så har vi 2 stycken lysdioder. De är kopplade som om det här vore ett batteri, men som ni kan se så lyser det inte ännu. Och idén här är nu följande. Vi ska istället för att koppla en ström till den här värmepumpen så ska vi koppla en temperaturskillnad över den. Vi har 2 metallklumpar. Den ena så ska jag hålla i handen och värma, och den andra som är i själva verket en skål, så den ska jag hälla flytande kväve. På så sätt så får vi en artificiell temperaturskillnad över vårt element. Det slutar koka nu, så den här bägaren här blir kall. Och så har jag lagt en glasspinne här emellan för att hindra att det här stora blocket att det blir kallt. Idén är ju det att det ska hållas varmt. Och nu tänker jag skjuta in det här peltier-elementet här emellan och ska vi se om det händer någonting. LEDen lyser. Och orsaken är att den lyser är helt enkelt då att vi har en värmeskillnad över peltier-elementet som med hjälp av denna värmeskillnad alstrar en elström. Om jag drar bort det här peltier-elementet så slocknar det genast. För att pumpa värme så måste man göra ett arbete. Eller om man har en värmeskillnad som jämnas ut så kan man också utnyttja den till att utföra ett arbete. Det här experimentet visar att en temperaturskillnad så kan utnyttjas i form av energi som vi tar ut.